till DDG Let's Play. Nu snurrar jag alla myra. Hur man får en kossa att kräkas. Ja, det är så, ja, jäklar vad det snurrar med kossan där. Snart kommer det vara en kaskad här så det bara sprutar kräks. Ja, men det är en häftig karusell. Ser du? Ja, jag ser. Och jäklar vad sprutar torch. Ja, den kräks det. Ur midjan, eller ur din mun. Den kräks ur din mun, tror jag. Ja, det är jag som kräks. Ja. Ja, ja, vi har varit ute här. Jag åkte sydväst först. Skitlångt åkte jag till typ 1000, 2000 någonting. 1500, 2000. Ja, du var jättelångt bort. Men sen hittade Softis en swamp här, så då drog jag till han istället. Och sen har vi stått här hela natten och det kom faktiskt en slime. Ja, precis. Du fick 4 slimebitar med dig hem. Jajamän. Oh, fint. Så att, och vi har lootat lite skatter och grejer också. Ja, precis. Så nu tänkte vi faktiskt, nu tänkte vi dra hem. Du hittade inga så här häxhus här, va? Nej, tyvärr. För det här är en swamp som är mitt ute. Kan vi visa hur liten den här swampen är? För det här måste vara rekord. Ja, visst. Hur lite land det finns. För det är mycket, alltså biomen är inte så liten om man tittar på vattnet. Ja, nej, precis. Men det finns ju liksom inget land någonstans så långt ögat kan nå. La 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 la. Det viktiga är nu att vi får hem kossorna. Ja, det är det. Bara. Ja, jag har 5 lillipads på bara. Jag har 9 nu har jag kommit upp i den här gudomliga swampen som inte innehåller någonting faktiskt. Det är ett träd där borta till vänster. Och sen tror jag inte det är något, men jag tror det där är det sista. Okej, det ser så ensamt ut och ledset det där. Jag måste åka dit och sätta en fackla på den där, tror jag. Lissin! För det här är slut. Ja. Det är en jätte... Alltså, hade det varit en witch hut här så hade det varit... Det är alltså optimalt för att bygga farm. Swamp, deep ocean. Ja, för det är mitt i havet. Ja, precis. Jag har inte varit med något liknande. Åh, Jesus. Vi kan försöka ta oss hem lite grann. Ja, precis. Så kommer du inte visa hela vägen hem, för det är på 00. Ja, det tar en stund. Men om det är något kul här på vägen kanske. Vad har vi gjort annars under natten? Vi har typ fixat slime, hämtat kossorna. Döda på hästar, du försökte få en skiva. Ja, precis, det var någon creeper där som höll på att bli skjuten av ett skelett, tänkte jag. Men om det finns någon båt på vägen hem så lär jag ta den, by the way. Här ser jag Jugel. Det är kossor i båtar någonstans som jag lämnade. Ja, just det, ja precis. För det var så långt. Om vi kommer dit någon gång och blir överraskade så vet vi i alla fall vad det är för någonting. Ja, exakt. Jag är lite osäker på vilket... sida av det här vi ska åka på. Men det borde vara den här sidan. Ja. Siffran går neråt i alla fall. Ja. Det är det viktiga. Ja, att siffran går neråt. Det är det viktiga. Inte när det gäller ekonomin. Där ska det bara gå uppåt. Ja, då ska det bara upp, upp, upp. Men så jävla långt är det inte hem, alltså, egentligen. Nej, det är det inte. Det går ju snabbt om man åker båt. Ja. Vad dumt det är. Kossorna är så dum huvud. Det här är som en sån här rysk fail compilation klipp. När någon har en ko i bilen. Ja, precis. För det händer faktiskt ganska ofta att de har det. Men har de kor på riktigt? Ja, ja. Det har jag sett flera gånger. Oh. Det är jättemärkligt. Jag vet inte hur små hästar, sådana här shetlandsponnys. Men vad fan? Alltså, varför vill man få in den i bilen? Vad ska du göra? Ja, men, Ryssland. Åka och handla och måste ta med den. Ja. Jag var i Polen för ett tag sedan, men jag såg ingenting sånt. Så är det bättre i Polen? Ja, precis. Nu ser man på lacken. Ja, det var mycket lack var det. Ja, det var det. Ja. Vi får väl ta och klippa tills vi kommer hem, för det är ändå 800 block hem. Det är det. Ja, så vi ses hemma. Så där, Softis har hittat by och en överraskning. Överraskning! Vi ska se... Vart är byn du kan befinna dig? Jag ska springa liksom mot djungeln, eller? Nej. Där ser jag dig. Hej. Jag ser den. Ser du överraskningen? Jajamän, är du där? Nej, jag är bakom dig. Hej! Hej! Jag hinner först! Nej, men vad coolt. Var det sick att den var precis där? Ska vi lösa pusslet eller ska vi fuska? Jag vill prova pusslet. Ja, let's do it. Har nog bara klarat det typ så en gång, för det är alldeles för lång tid emellan man öppnar sådana här. Ja, vi ska upp mer, va? Nej, ner tror jag. Ah. Ja. Jo, men oj. Jo, jag tror det. Men, ingången är väl på mitten, va? Osäker. Jag undrar om den är inne i... Ja, det är precis. Inne i berget kan det vara.
Det var den. Ja, okej, okay, då går vi in här då. Ospinnen du! Får du akta dig för vad heter det? Fällan. Vadå för fäller? Vad fäller? Jag tror jag skulle gå på den här. Va? Nej, inte än. Det kommer. Vad fan, det ska ju vara såna. Här kanske. Shit, du dog nästan. Compadre, vad händer? Fick pul i huvudet. Kolla skatten. Jag tar mitt guld då, du som hade. Nej, vi kan ta pilar här. Vänta, jag tar den här dispensen. Jag tar pilarna gärna. Jag tar tripwiren också. Ja. De är bra att ha. Jag gillar det som fin redstone-dragning, syns inte alls. Nej, precis. Och här är det hemliga pusslet. Mm. Vad tror vi då? Kommer du ihåg back in the day? Det här var det enda sättet att ta på de här blocken. Man kunde inte förstöra det, eller? Nej, du kunde inte göra dem. Du menar block. Ja, precis. Ja, nej, det är klart. Ja, det var enda sättet man kunde få tag på dem. Och hade man massa sådana var man skitcool på servern. Jag tror det är... Så. Men... Nej, det var det inte. För jag vet att man ska dra i en spak, dra i någon annan, så ska man dra i en första igen. Aha! Så det liksom... Så nej. Jag kan kika. Ja, okej, okay, jag drar den. Den där lät ingenting. Så. Där, vänta! Nu, så. Och sen ska du dra i en annan... Där, så! Okej! Okay. Sold it! Nice! Åh, titta! Ja, jag kommer ner och tittar! Här snor jag. Rör, det är inte alls diamant. Åh, det är väl pistonas det är. Jag snor maskineriet. Ja, precis. Det är precis det vi ska behöva. Ja, det ska vi behöva. Nu regnar det i regnskogen här. Jag tar med mig såna här fina mossblock här. Tycker de är trevliga. De kan man crafta. Ja, jag vet, men de är fina. Ja, det är de. Jag gillar dem. De skulle kanske passa någonstans... Kan man göra... Jo, man kan göra staket av dem, det är väl... All right, ja, det är nice. Jag tror inte man kan göra trappor och släd. Det skulle ju vara skitsnyggt i våra träd. Mm, jag tänkte att det kanske skulle passa hos oss. Möjligtvis. Vi har letat hur länge som helst efter ett djungeltempel. Vi river det! Ja! Die, djungeltempel, die! Här var du värd. Ja. Gömt dig alldeles för mycket. Men vi hade inget hemma hos oss. Nej, men jag tror fortfarande det här är samma djungel. Jag tror också. Det är en stor djungelö liksom. Djungel... Vad heter det? Ja, kontinent. Kontinent! Ja, precis. Ja, det tror jag definitivt att det är. Den är sjuklig stor. Den tar aldrig slut. Nej. Jag har fullt i mitt inben. Ja, jag med. Vi kan lägga in i kistan här kanske. I kista. I kista. String och... Här är mossy vanlig. String tar jag. Lägger in en bröd istället. Ja. Nej, men det räcker. Alla dina string mot en bröd. Det räcker nog det här. Jag har så räcker nu. Men har du kikat i byn någonting? Jag har kikat inte överallt. Vi tar en liten titt. Jag funderar på att sno en av sängarna här inne och bara... Ja, det gör vi. Jag tar först den närmsta hus här och sussar. Ja, I did as well. Godnatt! Godnatt! God morgon! God morgon! Nu ska vi se när alla brinner upp. Ja. Aj, varför brinner du inte? Fan, står under det tak. Nu har jag min sista mat snart. Nej, det har inte. Det var tur att vi är i en by. 20 porkchops hade jag också. Höj skruttet! Ska inte du gå och lägga det? De verkar inte ha ett sånt där hus. Åh, ringklockan ska jag sno. Kom hit lilla vännen. Kom hit. Ja. Vad händer nu då? Ja. Nej! Åh nej! Sprängde du deras hus? Åh nej! Nu blir det förstörd. Åh nej, vad gör vi åt det här då? Äta potatis. Ja, det kan vi göra. Ja. Behöver vi kartografer-låda? Alla de där är ju så billiga att göra. Ja, det är de ju. Jag tog två empty maps som vi vill ha hemma. Aha, ja. Kan vi ha en översikt på våran lilla by där? Det var faktiskt en mossy. Här är brewing stand. Oh! Va? Det är ju faktiskt mossy på kyrkan. Ja, det är det kanske, ja. Det var lite coolt, måste jag säga. Det har jag nog ingen minne av att jag sett förut. Ta bruvingständet då. Ska vi kasta då? Jag kan kasta en båt jag har. Ja, jag kan ta den annars. Behöver ingen mer båt. Vi har ju kostbåtarna. Ja. Cauldrons vill jag ha. Ska vi kasta då? Vi kan kasta tre fiskar.
kan döda deras jävla hästar så vi kan få läder. Ja just det, de satt ju i en hage där jag fängslade. Ja, de kunde ju ta liv. Ja, vi bara kommer att raida. Ja, inte så lite heller. Nej. Spränger deras hus och mördar hästarna. Ja. Och tar deras mat. Ja. Och deras katter hörde jag också. Fast jag hittade... Nej, de verkar inte ha ett sånt där hus med bokhyllor. Nej, precis. Det var länge sedan jag såg ett sånt i såna här nya byar. Ja, jag har sett det en gång i alla fall. Så jag vet att det finns. Ja. Men... Det är samma med den gamla Smithin, vad heter den? Ja, ja men det finns. Det var jag inne igen här. Okej. Okay. Oj. Ja vad du ja. Nej. Ja, men jag tror den. Ja men den är väl. Ja men där är den ju väl. Nej. Nej. Men vart? Jag var inne igen i alla fall. Ja, för det finns på en del byar men det är inte ofta man hittar det. Nej, den är inte alls lika vanlig. Nej. Men den ser inte likadan ut heller. Jo. Jag kanske inbillar mig, jag kanske inte var inne i någon sån. Kanske erinrar dig. Ja, jag erinrar fel. Ja. Nej, men ska vi dra tillbaka då? Som inte ja, vilket någon... håll var det? Var häråt. Vi, ja, grejen är att nu måste vi åka tillbaka åt andra håll, för vi åkte åt fel håll. Ja, det är klart. Häst och kossorna. Vill du ha mina läder? Ja, de kan jag ta. Ja, så oj. Samlar vi dem på ett ställe där. Fint. Ja, i min kropp. Ja, jag måste bara titta här. Ja, men man måste kika när ja. Man blir nyfiken. Det här var fint. Det här var jättefint. Har du? Kvar ut på ett annat ställe. Vill man jaha! Jag hittar sugar canes. All right. Jag har 10 på mig också. Så. Ja, men då kan jag kasta dem också på mig då. Ja. Oh, jag har 53 här. Så de får plats. Här har du dem. Så fan vad de plaskar i skrever på dig. Ja. Ja, du är svettig. Ja, det var därför. Jaha, ja. Då följer jag dig det här då. Då åker vi tillbaka igen då. Ja, vi ses igen när vi är hemma här då. Så där, nu ska vi vara hemma. Titta där. Åh, vad vackert det är. Jag åker runt här tror jag så vi går på den här vägen vi har gjort. Ja, precis. Tanken är hur vi ska få upp kossorna, det är väl via en trappa eller? Ja, jag tror att det blir absolut lättast. Lättast blir inte lätt. Jo, det tror jag. Okej, okay, tror du. Ja, vi ser att det blir ja. Lätt. Har du någon ruta ledigt i inventoriet? Ja! Då kan du få dem där så kan jag ta en lead. Jas! Plan! Låter sköldpaddorna. Det gör de. De fräser ju. Det gör de som bara... F3H? Nej, F3... Hur ser man hitboxen? Det, ja, just det. F3B? Ja. Nej. Och då ska man kunna... för jag vill inte mörda den här kossan. Ja, men ploppa ner liden bara så lossnar den. Ja, det är klart. Ja, så kan man göra. F3B, så... Det blir bra. Hopp! It's funny cause it's true. Yes! Come with me, Co. Ska vi sätta dem fast om mitt staket om jag ska bygga trappan? Ja, det måste vi göra. Eller gräva ner dem i ett hål. Ja, det är ju gammal klassiker. Gräva ner kossor i hål. Kosshål, ja. Kan man kalla det för. Ja, det gör man. För jag har inget staket på mig. Nej, inte jag. Klappar inte ha staket. Så fan. Fast jag ska... Det är inget färdigt heller. Men ska vi prova att putta upp dem i vattnet? Ja, vi kan göra det, men då jag kan ju aldrig tänka mig att den får plats. Nej, tänk om den dör. Nej, inte dö. Den dör. Oh! Den sögs fast där. Men jag kan sussa lite, så kan vi dra med creepers och skit här. Ja, precis. Jag sover. Ja, kossan vill titta på mig när jag sover. Vad otrevligt. Ja, sådär. Jag snor ett staket här. Jag ska lägga av mig något bara. Det är ju helt... Så här ligger jag och kletar kolv där. Ja, ja precis. Kletar kolv där grav jag. Då är du välkommen ner då. Ja, då ska jag ta mitt hopp. Så. Sweet! Okej, okay, då får ni sitta där så länge. Ja, så ska vi bygga trappa. Ja, jag har vanliga oak på mig. Har du mycket? Jag kan göra 12 trappor gjorde jag. Jaha, jag måste väl lägga om men jag har så mycket här. Ja, ja visst. Fast vi skulle kunna gjort det med vanliga block. Visserligen, man behöver inte göra med trappor. Nej, det behöver man inte. Nej, oj, det här är skitfarligt. När man kommer upp i hålet här så är det ett hål i staketet som man kan hoppa ner för. Ja, det var där jag snodde. Softis! Då får jag ta en annan ställe ifrån då. Jag behövde också en bit staket. Nej, men jag måste täcka igen. Det är ju livsfarligt. Du tänkte så, ja. Nej, men ska vi göra med
För vi måste ju prova scaffolding. Kan de hoppa i den? Jag måste testa. Ja, jo, ja, det är ju... Haha, jag hittar djungelstaket här. Jag lagar. Vi gör så här, vi sätter upp några två stycken där och så tar jag en koi. En så, koi. Så puttar vi upp dig här. Kommer du klättra nu i scaffoldingen? Nej. Nej. Om jag visar hur man klättrar, så här klättrar man. Så. Ja, precis. Du kanske måste visa hur den fungerar. Klättra då! Om du har en vägg då? Ja. Om du har en något vägg tar som du åker in mot. Titta! Han klättrar! Eller hon! Det är ju en kossa i en hon. Ja, ja, precis. Annars är det inte kossa. Nej. Då... Det här är ju svinbra. Kan vi utnyttja det här? Ja, det kan vi! Men här. Vi kan ta här. Längs glas... Ah, ja, visst. Ja, det blir bra. Jag har 23. Jag har två... Ja, men det räcker. Jag tror det. För att det är de där vi har haft hela vägen upp. Okej. Okay. Så. Och hur får vi dem att gå in i det här nu så att de åker mot någonting? Du får väl dra dem i liden, va? Ja. Ja, den är så fast. Kolla. Kolla. Kolla, kossan. Inte ramla ner nu. Du måste upp. Okej. Okay. Så. Och så. Men om vi sätter... Den kanske nu vill ha... Ni kanske vill ha block här, tänkte jag. Den kommer ju ramla ner. Den är dum i huvudet. Gå då! Du som var så duktig nyss. Ja, precis. Det är ju på väg. Det är så jävla spännande där. Jag kommer också in där du trängs. Nu! Du klättrar under den jäken. Nej. Jag klättrar igenom. Ja, han vill inte. Ha, hon. Fel kön vi har fått hem. Ja, just det, jag åker ner hela tiden. Ja. Nej, jag åker bara igenom. Men kossan. Jag börjar med trappan. Ja, gör det. Jag tar bort scaffolden. Det här kommer ju ta en stund. Kui. Kui. Så. Okej, du har börjat med en trap. Ja, men det här blir jättebra. Det hade varit kul om det hade funkat. Ja. Så har inga block och sätter det så jag sätter facklor istället. Det funkar det också. Jag får tro traps. Oh. Jag har trapsar. Oak traps här också. Jag gjorde två stackar. Ja, okej, okay, då behöver du inte det. Då tar jag här. Jag tänkte det för det är djungel så jag tänkte att vi kanske har en nytta av någon gång. Hmm. De borde kunna klättra på binen också, men alltså, de kommer ju ramla ner. Ja, precis. Because they are stupid heads. Stupid heads, yes of course. Jag åker upp och lägger av mig, för vi hittar ju... Ah, vad hård där! Ja, det är bara en mine, ja, precis. Ja. Fast vi har ingenstans att ha dem än. Nej, det har vi inte. Vi kanske skulle göra det lite snabbt. Ja! Sitter båda fast i lid nu? Förresten. Ja, det gör de faktiskt. Sweet. Så kan du komma upp och så bygger vi ett litet ställe till dem. Ska de ha gräs och sånt, eller? Det nej, de behöver ju inte det, men... Nej, vi har ju ingen silk touch, så det blir väldigt tråkigt att fixa. Nej, men vi kan ju en trappa upp från gräset med jord. Ja, absolut. Jag skulle gärna ha gräs här uppe. Ja. Kanske ska fixa det, ska du... det är värt det faktiskt. Har vi massa jord? Ja, vi har så det räcker. Ja, har vi någon redstone-låda? Det har vi. Nej. Inte. För då skulle vi kunna göra det så kan vi ha pistons och skit och dispensers och grejer. Mm, gör det så gör jag någon typ av plattform någonstans. Ja. Jo, jag ska säga, vi hittar ju såna här sjörövarskepp och grejer här. Så vi har fått med oss lite diamanter och grejer hem. Hörövarhepp! Hörövarhepp! Ett harfars har. Och hejsamän, särdeles har. Det blir så mycket när man åker båt till alla ställen. Så då är det bara, åh, ett nytt skepp, ett nytt skepp. Ja. Så det tycker jag är rätt så trevligt. Ska vi se, du bygger ut där, ja. Så det här blir djurvärlden helt enkelt. Jag tar och börjar få upp lite jord då. Ja, precis, för det tar ju en stund. Det tar en stund, gör det. Ja, precis. Det är matematiskt uträknat att det faktiskt tar en stund. En stund är ju ett antal. Ja, det är det. Så det, vi tar bort allt. Det är det. Och du bygger runt löven där.
Ja, men vi fimpar dem också, men det var jag tänkte bara. Ja, för det jag tänkte, men fimpar dem och så börjar vi med jord här. Just det, det skulle vara jord innanför där. Ja, precis. Det är redan glömt det, ser du. Jag går, fast jag fortsätter till nästa träd, det var så nära. Ja. Du är sketabra. Vi får se. Vi sönder lite här, jag har sönder ditt lilla mästerverk. Ja, gör det. Ja, precis, för jag mästerverkade alldeles för mycket. Ja. Så, och sen för att få upp jord här, då får vi göra någon, vart är närmast marken? Det är häråt, tror jag. Ja. Åt andra håll, jag tror det lutar neråt inåt djungeln. Ja, okej. Okay. Åh, hej då! Hej då! Oops. Ja. Så går det när man kommunicerar. Ja. Jag tar mig upp igen. Ja, det måste du göra. För det ska byggas här, ser du. Det är inte klart på långa vägar, ser du. Jag håller på att ramla ner i det här jäkla hålet som vi försökte få kossorna i nyss också. Kossor. Då kan vi connecta den där med bort till en kämpingen sen. Ooh. Så vi ser, det är ju perfekt faktiskt. För det är ju ett träd där. Ja, då går vi till det trädet. Ja, för det är ju rakt härifrån. Plopp. Mm, ja. Då nästa rakt i alla fall. Just det, vi ska ha lite... Jag går ut lite till här. Ja. Just because I can. Så får vi choppa bort lite plankisar där sen. Ja, precis. Ja, jag fortsätter med jorden. Där. Så. Och sen... drar jag bort till trädet. Vilken expansion. Ja, det här blir bra. Det blir så coolt så här, för jag tycker vi använder en av de här empty mapsen sen som jag tog med. Så ser vi hur det ser ut ovanifrån. Bara sätter upp den på sån här item frames. Precis. Men här kan väl kossan må bra och gå. Ja, det tror jag. Det tror jag absolut. Jag tror att det där är fullt tillräckligt för nötkreatur. Ja. Faktiskt. Får ringa Peta. Ja, precis. Har du Peta? Peta. Har du Peta? Den där i Hunger Games. Peta. Ja. Han heter Peta, va? Ja, han heter. Ja, här är Pito för övrigt. Men det får vara allt för idag. Vi kommer ses imorgon och du får fortsätta med kosfarmen då. Får vi se vad fint vi kan göra åt dem. Lite basbygge. Ja, precis. Men nu har vi hämtat hem kossorna så det är asbra. Bra början. Så ska vi dra upp lite gräs här också till skiten. Ja, det ska vi göra. Ja. Vi ses imorgon! Hej då! Hej då!